Yeah. Tiens, ouais, Fanen What? là. Est-ce que le flûte över... Vem läser den andra skärmen? Bara fastnade den och tog upp halva skärmen på första istället. Ja, väl. Skulle du också köra eller Marcus? Ja, Jamen. you can invite then. It should work this way. Because this is multiplayer, it's not hosted by you. Vad gör ni för något? Ska prova lite Halo Ingenting. 3. Nu pratar ni i mun på varandra. Ja, it's nice. Halo. Meatloafs. Bara skit i det då. Bishouse. Har du skickat? Nej, ta det lugnt. Nej, vi ska prova Halo 3 med multiplayer lite. Ser jag faktiskt in game också. Samma också, eller? Nej, det tror jag inte. Inte just nu. Wow, yay! Stun 8v8. Yeah, big team. Precision slayer. Snipers kanske inte var skitkul här. Big team. Får man. Put it in. See which one we get. Jag har ju inte Reach installerat, men jag tycker inte det är kul att lägga fler spel så den kan få vilket som helst. Vill man köra Halo 3 till exempel, då vill man väl ha Halo 3-grejerna. Yeah. Annars byter man ju bara spel. Då har inte playerna installerat. Ja. Jag har campaignen fortfarande, men för att jag ska se igenom den sen på den här profilen. Oh man! Snipers nest. Och det är snipers också. Ja just det, ja, nu var ingen. Big snipers! Åker runt med pansarvagnar och snipar folk, eller? Jamen. Sergeant Cheeseballs. Jacob. Halo is back. Ja, just det. No, they're done beta testing it. För nu kom det till PC. Ja. Jag testade på jag älskar att... Xbox i flera år. Ja, men jag älskar att Halo själva tweetade på Twitter för typ en vecka sedan nu att äntligen så kan du köra Forge med mus-tangentbord för första gången någonsin. Har de glömt bort Halo 5 Forge-grejen eller? Yeah, man. Can it start? Yeah, man, please. Hello? Someone playing on a potato? I think so. Starting game. Hamnar vi ens i... Oh. Du, det här är smooth. Smooth? Ja, det är ju inte som när man körde... Reach. Kampanj. Oj, oh, jag fick någon. Lol. I didn't even notice. Ingen ja, höger, de är ju fixa så du kan... Croucha medan det går också. Kan man... Har du för någon sån 3-4-3? Jaha, här kommer det... Shit vad jag måste vänja mig med... Det är så mycket enklare på datorn, man kan no-scopa utan problem. Fuck! Så jag tycker om Halo 3-grafiken mer också, på Master Chief för de här. Alla vad? Fan får de carbine-grejen? Den ligger ute på banan. Den är fett overpowered. Yeah, you don't need a reload. Så det här är varför man kör Halo.
så jävla skönt att få in ett lotto och OS. Glömmer att vi har en fucking... Ja, den använder jag fett mycket nu. Sätter sig bakom en låda och kollar prickarna bara. Sniped. Vet du om vi har... Du har recon, va? Ja, jag tror jag har låst upp den. Jag har inte aktiverat den. Men har alla den? Eller är det bara för att vi körde det förut? Det går att köpa den för season points. Så man får. Det är ju lite tråkigt. För det var ju kämpigt att få den, eftersom det var den där achievementen från Halo ODST. Det var jobbigt för det var konsol. Ja, nu är det väl sig lättare kanske. Fuck. Fickan. Det känns som att det är mouse-ack lite grann. Det kanske bara jag. Oho! Gör man en röd prick när man crouchar? No. Hur många gånger måste jag hålla så jag missar? Det är en bubble shield ut höger här, eller bakom dig. Fuck. Fuck. Det känns som att det här är lite bättre gjort än Reach Multiplayen. Va? Oh, det var två. Invent. Nej! Har du fucking... Revisir som täcker hela face? Nej. Oh, va? Går de att skjuta sönder? De där concrete... Skulle skjuta en kille och drog för långt och råka skjuta i den. Hängt den sönder. Fan så. Precision där. Bra träning för sikta. Fucking åker runt på en jävla mongoose. Det är folk på... Fuck. Jag visste att jag skulle få folk i ryggen. Alla ni satt på andra sidan. Men än så länge verkar Big Team Snipers ändå vara ganska lugnt. Det är inte som att man blir spawnkillad instant. Men det är nog en bra bana för det också, tror jag. En dog där framför oss.
De kommer in på mitten här också. En till i mitten här. Gud, suger på sikta. Au! Jag gillar också att du inte har någon HP, att det bara är skölden som har faktiskt en chans att regga. Jimmy. Det är nog det värsta de gjorde i multiplayer, att lägga in HP. Till flickshot. Double kill. Kills. Åh! Nu är de spawnat på mig snart, så. Nej, är det helt långt? Fick typ 3 stycken. Yay, last kill. Åh, vann vi! Komma om i slut. Kolla prån i vårat land. 2 kills. Ja, yeah, well, that was fun. Sergeant first class. Yay! Sergeant first class again. First class. Bull utan kex. Det är inte så där weird multiplayer på Halo 3 som det var i kampanjen. Well, I'm not interested in the multiplayer. It's the best Halo experience multiplayer. Oh, well, I don't want to play. It's not fun. Går det att customisa gubben? Probably. Uh-oh. Jag hade 14 season-poäng att lägga ut. Åh, snipers på Avalanche. Här är en av dem. Var inte det här en DLC-bana på Xbox? Mm. Jag har inte kört alla DLC-banor och jag antar att de är gratis på PC. Included. Yeah. Men det är det jag menar, att man får med dem. Uh-oh, this was not a good choice, I think. Hey, det ligger något där. Power drain. Är du inne, Danny? Ja. Jag ska kolla upp en healing build så jag kan byta. Last one in our team. Build. Jag kan köra som healer jag också, men... Konstigt att jag fick aldrig mitt... Det där brevet jag skickade, 40 000 guld, kom aldrig fram. Oh. Boom! Jag vet inte var those went. Fula var att... När jag försökte skicka mer nästa gång så stod det att jag inte kunde mejla mig själv. Även fast jag skrev exakt samma sak. Och jag skrev snabla XAAM och då bara... Nope, cannot mail yourself. Okay. Did it before and you took the money from me. Men kan du trada mig då så jag tradar ut min allt? Nej, jag är inne på min allt. Men jag ska respecka. Om jag ens får respecka. Det känns som att den är ännu mer. Jag tänkte precis säga det. Det känns som att den här banan är för stor för 12 spelare. Den bakom dig i grottan. Där man respeckar... Till höger in i grottan där. Skills and morphs, I guess.
Jävla vad mycket det kostar. Han flydde nog. Is this a live mine? Nice try. Han satt i ett hörn och väntade på... Utifrån! Skur. Ja. Vad hände med hans kropp? Han vart någon skog. Ja, men han började flippa på mig. Oh, hela laget där. Det är de spanade. Healer. Sorcerer healer. Se om jag har någon av de här abilities som jag vill att jag ska använda. Vad är han? Halo is back. Got you, baby. Fucking hell! Uff, den no-scope. Fick han. The fuck, jag har ju inte det där skillträdet, så jag vet inte hur jag låser upp det. Fuck. Han är en teo, ditt jävla fett då alltså. Jag har inte restoration-trädet, även fast jag har en restoration-staff i skicka. Tror jag måste gå ut och döda någonting, men... Men det räcker nog att bara skjuta eller döda igen i enda frid. Hörde du han, Marcus? No. Det var en som pratade in. Han var svensk. Stängt av, boys. Oh no, fucking... Vart var han? Där ut. I'm in trouble. Fuck. Yeah, I died. När de borta vid dig. Det funkar fortfarande mina bilder tills när jag har resetat dem. På utsidan eller? Åh, oh, jävla. Still lanking. Tiden så skjuter du inte lika rakt no-scope på långt avstånd som scopeat. Vad då? Den har inte resetat mina abilities. Nu fick jag skill-linen. Men vad fan var det jag gjorde då? Champion points eller... Nej, jag tryckte på reset morphs and skills. Och accept och det hände ingenting. Den har inte dragit pengar heller. Den är på liften. Idag. Skills. Clear all. All skill lines. Confirm. Confirm. Två uppe för mig. Mm. Skill points reset. Tre. Fuck. Fyra. Nu gjorde den det. Varför gjorde den inte första gången? Jag vågar inte svara på det. Okay. I am healing. Mer utan att jag ska lägga i. Så 3000 och redistributa mina sådana. Det är inte jag just nu. Man söker i vägen. En ute i kanten på den sidan. Fuck. Ja, oh, du är inte med mig. Jag trodde det var du som stod. Nej, no, jag sitter. Nej, håller mitt. Jag skulle se om jag hade någon bättre stab för healing.
kommer typ 2-3 stycken där ute om de är kvar. Nej, alltså jag kommer behöva byta ut. Tänk bara rusha. Ännu osynlig här. Fuck. Oh, Vendora, sen kan jag köra. Jag har dock en healing ability bara, hoppas det räcker. Nej. Oh shit, I'm sorry man. I'm sorry. A fucking overshield and all them. Sorcerer Storm Calling, rank 20 point. Upp i mitten är det två. Dual wield då. Det är big storm. Don't rank 15. Kan man börja för en research här, inte account wide va? Nej, det är character. Jag ska börja lägga in. Åh god, var en precis till höger. Ja, en bakom i basen också. Och just man var tvungen att göra det på, ja, det var varje sak också. Jesus, nu är de ju bakom oss här. Ända. Fan, funkar den här. Research. Kan vara en till, jag laddar om. Research-grejen var en ganska utdragen affär. Verkar inte som att det är någon här. Teleporter här. Mongoose. Double kill. Fan, det är teleporter. Jag har ju allting uppblåst på andra gubbar, men... vill ändå ha det på den här gubben också. Research. Huh? Vart ifrån? Kan bara research en i taget. Tror jag måste ha högre... I mitten. Jag bara teleport back to the base. Oh, en är för fan ut och springer nedanför oss. Så. Det finns clothing. Det är lädergrejen. Det är läder och clothing kanske är samma. Ja. Jag kan skjuta på en team med. Så det är... M2... 3... 3 olika research stations. Ja, det är ju dualcrafting också. Ja, just det, vart är den då? Kan jag teleportera bort den om det känns som att de kommer spåna här? Just det. Behöver man inte researcha i alchemy? Jag fick upp ett bubble shield. Ouch! Nej, du kan upptäcka... Hörde ingen skott. Enchanting table... Bookshelf... Går det inte att skjuta igenom... den man hoppar på? Jo. What the fuck? Jag ska kolla mina passiva. Kommer folk på utsidan. Och jag kanske mitt. Jag såg en. Kolla vad han säger på passivt. Unholy knowledge. Vad sa du? Jag
Det var ingen ny klass till den här Greymore som de har släppt. Nej. Något som redan hade. Light armor. Tog du bara snipers eller? Craves. Hmm? Okay. Nej, jag har kryssat i perception i Sverige också. Okej. Se. Tre som drog, nice. Heavy. Se. Så. Finns det någon sniper? Kan man låsa upp? Oj. Do that and then play. Jag ska låsa upp lite grejer. Ghost. Almost done. Måste man låsa upp allt? Hur lägger man in en flask som den man har på Q? Eller en potion? Tryck upp inventoryt och så quick slots. Den blixtikonen där till höger ovanför inventory-listan. Okej. Option. Vad fan? Soundtrack is a classic. För att få fram hjulet så du kan välja vilken du vill använda. Gick att göra custom i Spartan Armor, jag vet inte vad som fanns där inne. Köpte lite visirfärger och skit, jag skulle kolla. Det här är ju samma lobby. No. Jo, han var ju med igen. Prawn och... Eller ja, i och för sig, jag vet inte. But I don't wanna fucking drive a car, I want to fucking barrel rifle. Inte så kör elefanten. Jo. Fan är den då? Så. Jag är redo. Där. Samma skade. I'm going there. Alla har fordon liksom. Fan, confused. 3D-upplin. Åh jävlar, en Banshee. Shouldn't be expecting a... gunfight. Ska man köra vanlig som ändå blir det, då ska man nog köra... Ett, fyra, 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 fyra. Det kostar inte så mycket att bara köra enkla blåa liksom så. Lats. Nackdelen är ju att jag är inget. Vet du. Jalla, den går nog under oss. Ah, go out! De räcker ju några där på sin sväng. Nej, va? Jävlar vad fort jag dog. Vart la han sig? Ah, nej, jag var inne i quickslot. Gick inte in ur den automatiskt. Jag tror han kommer ihåg vilken du har. Ah, nu fan, jag skuttar det. Ah, ska vi se om det är en bättre kö nu då? Thunderm Fighter. Thank you. Du känner av automatiskt att jag gick, nej. Jag gör den inte det, det är ganska många DPS och... eller ja, många DPS som köer som han... Pekas! Han sprang in i min mina, men det var inte. Så den AOE heal har man. Jag kan slänga in en... Är det vi som har elefanten? Också så jag har någon slags... Oh shit, vad... Kommer bara inte ihåg vilka som är bra inte.
ganska till stable moss i momenten. Train my dog. Oh, someone's got the hammer. Har inte fått en kill, men... Jag har fått två. Jag dödar två mobs. Rats. Jag sitter på elefant. I got a kill and then got laser. En bil. En vårthog. Hey you. Yeah, there's a laser guy up here. Oh, fuck, någon snodde mina skott. I'm gonna throw a fucking mine. He's dead. Glöm inte att gå och träna hästen så ofta du bara kan, eller? Ja, det var där jag gjorde. 2% speed. Det är folk framför oss som går upp. En vänster om oss. Uppe. Han sitter bara en... Är han inne? Ja du, det kan verkligen inte vara någon höjdare även fast man kan göra healer. Och så samma och så. Det kan ju variera lite mellan oss. Skickade den bilen och tar ut den så. Ta en dungeon quest. Ruta. Aj, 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 aj. Där borta var det väl inte massor? Det är ju alla om de inte missar. Du kanske redan har dem på dig. Eller det kanske inte var dem jag tog bort i och för sig, jag ska kolla. Nej, jag tog inte bort dem. Jag har... Åh oh, nej, har fixat den där buggen att man har evig sprint? Åh oh, jävlar! Jag tar slut, inte automatiskt på någonting när det är slut nu. I'm gonna go for a stick. Den slutar automatiskt nu när man har slutbestämt. Okay. Det gjorde den inte innan. Jag måste få se om det var som inte... Fuck. Let me undo the elephant. Nej, den slutar. Jag känner att speeden är... Och jag ser att den rechargerar den. Han dog. Oh, that fucking sucks. Jag har ingen quest här. Men jag kommer inte ihåg om man var tvungen att göra någon questkedja för att låsa upp dem sen. Undaunted? Ringa 45 så blir det bara typ så här att du kan gå hit. Möjligtvis att du gör någon liten quest, men det var ingen direkt kedja så som jag minns det. And the worst enemies. Nej, men den fick jag ju. Är det friendly fire på minor? Ja. Jag la på minor, vet jag inte. Lägg en mina här annars. Oops, det var en granat. Vårhåll. Det är ganska coolt. Nej! Vad gör han? Inte det. Jag gillar inte någon av dem. Det var friendly fire. Ser rätt så cray-cray ut.
kommer bilen. Den här ser ju lite blå ut. Ser du? Denna fick jag med. När jag köpte. Har du två eller finns det? Ser som att han War of the Elephants. Glömt leg day så att säga på gymmet. Ja. Nu kommer de. Shotgun. Andra hållet. Need cover. I'm dead. Hjälp om man ska springa och farma inom public. Kan spara länge. Sure. Fucking lethal banshee. Where's that anti-air thing? We need fix spawn i ryggen på. We need to take out the warthog. Finns bara i zonen. Jag är en långt bort. En bit. Oh, just ja. Du vill kanske springa före och säga när jag är wait. And there she blew. Springa efter Scavror vill vi. Att de inte har för köerna. Det här är ingen. Jag blev avlockad. Alltså. Nej, du tyckte kontroll. En sneak-knapp. För du gjorde så här. Började ducka. Jaha. Det var inte kontroll, men min sneak-knapp tyckte jag. Kanske. Misstag då. Getting a lot of wheelmans. Jag sitter också i en warthog. Pilotar den. Nej, inte jag. Jag sitter grann. Så vi har tre warthogs. Men hur lång tid tar köer på max level sen? Det är inte nice om man ska sätta en halvtimme i kö per dungeon. Nej, jag ofta tyckte att det går ganska fort. Sen kör man bara som DPS, så brukar det alltid ta längre tid. Ja, nej, men jag menar att DPS-köer ska inte ta en halvtimme. Jag tycker det varierar rätt mycket. Lite sådär tiden på dygnet och sådana grejer. Ibland har det gått jättefort, ibland har det gått lite längre. Så är max. Men det var ju länge sedan jag körde. Nackdelen i det här spelet jämfört med till exempel WoW är väl att det går ännu färre DPS per. Oj, nu springer jag fel också. Vi ska häråt. Sensen är snabbare. Har du höger vid vägen där sen? Har någon som lasrar sista. Jag menar du ännu färre DPS? Är man bara två DPS? Ja, här är det ju två DPS och en tank och en. I WoW klämmer de ju i alla fall in 3 DPS. Det är som att köra Final Fantasy. 2-2-1-1. Är det bara 4 Final Fantasy också? Ja. Weird. Sen är det ju 8 i en sån större grupp. The gay groups. Vart är questen här nu? McGregor's. Han har nog förmodligen inuti. Jag vill ha någonting att spela tills någonting vettigt kommer ut. WoW finns inte så mycket att göra just nu. Let's do one of these action sack. Fick jag behålla min customize nu? Vi ska gå runt hela skiten och sen in på andra sidan. För jag ska upp på den här mittenplattformen. Ja.
är det bra för jag levlar min staff så jag får fler spells. Jag ska ta bort min healing spell igen bara, jag behöver inte ha den just nu. Nej. Oh shit. Jaha, jag gick om. Ja, jag hade redan pullat när du sa. Man har inte svärden som Hayabusa med. Jo. Jag har inte dem. När du... Här är någonting. Det här. För jag har inte dem. Okej. Okay. Som the chest. Ja. Jag låste upp frustration. Kanske en specifik. Am I gonna use that regeneration? Det är katana. Men väldigt behaglig dotter för mig sedan, eller är rätt så bra att använda. Vi kan gå åt andra hållet för det är en boss där nere det ser ut som. Jag tror inte så många som kör. Det spånade grejer på mig. Vänta. Jag vill dock inte ha den hjälmen. De har inte lagt in så kan ändra visiren när man kommer väl. Recon. Spånar de så jävla tätt? Det verkar som det. Så ser hur funkar den här. Det är någonting man lägger på folk. Så jag glömde att lägga in det där ädlandet. Fem var tvungen att, i den här grottan ska man döda alla de här. Då. Let's not do that one. Men hur låser man upp nästa sida på season-grejen, man kan låsa upp grejen? Måste man låsa upp allt på första först? Ja, du låser ju upp dem som en sån här nice season passes. Du måste ta dem i ordning. Ja, det är första sidan. Du måste ta dem i ordning på sidan, men du måste ta hela sidan då. Yeah. That warthog I want. I think that was it, sir. Ja, achievement group event unlocked. Nice, nice. Ja. Yeah. Hur self-castar jag min heal då? It's a problem for future dying me. Får se hur infinite multiplayer. Yeah. I hope it's good. Ska vi se gameplay nu på torsdag eller fan. Inte multiplayer men kampagne. Yeah. Folk tror att de kommer släppa beta efter det till PC. För de har sagt att de ska köra flights på alla spel. Would it be nice, yes. Det kommer det säkert vara så att man kan pre-order och pre-order man så får man beta access. CTF, capture the flag. Where's our flag? There's our flag. I see an energy sword, I'm gonna camp it. Du vet att det inte är mig du förrättar. Jag har jag. Förlåt, jag gick till nästa boss där. Nej, jag sa att jag ska hitåt i passet. Oh, I got laser. Where the fuck is the flag?
down on the ground, I think. Han hoppar upp i mitten. Fucking laser. Den här banan alltså. Your flag is away! Oh no, 2 millimeters off the platform. Kommer en warhog. Kommer en till. Den där lasern alltså, han måste ju dö. Fuck. Nu är de på våran flagga. Nej, han är nedanför. Åh, han kastar granat på sig själv. Duktig kille. Fungelgrotto. Otippat. Ja. Ja. Is this done this far? Is this the loading screen? I don't see anyone capping any flags. It's Slayer. Yeah, it's gonna be some real RNG to cap a flag. Sorry? Jag slänger inte ut någon healing-spel. Jag tror inte att det kommer behövas. Du vann ju få någon mer också, så att... Fuck. Fy fan, vi kör en assault rifle. Okej, spänt. Men den är fett dålig på avstånd. Shoot your gun, dude. Don't throw grenades. I think big team looks for this kid to capture the run. They're on the right flank! Flag dropped, flag stolen, flag dropped, flag stolen, flag dropped, flag stolen, flag stolen, flag dropped, flag stolen, flag dropped, flag stolen. Fuck. Det är ju lite synd att inte du kan dra nytta av grejerna som du får om den. Jag vill bli level 15 så jag kan equipa en destruction staff. Mm. Har inte dual wielding. Nej, deras flagga ligger ute på banan så de kan inte, tror jag. Well, they're gonna be ready. Ja, nu. Flag taken. Flag dropped. Well, I reset the progress on it. De har en fucking sniper, står och sniper. Grenades everywhere. Flag taken. Flag dropped. My suit is at them. Yeah. Nu ligger den bakom väggen från deras bas också. Flag taken. Flag dropped. Flag taken. Flag dropped. Jag kommer få in den. No.
Oh, come on! Flag captured! Give it to me! Come... What? Hello? Why isn't it... Why no cap? My god. Is it bugged? What the fuck? Probably then. Aha! Fan vad tröga. Man ska inte släppa den på point eller på våran flagga. Den är separat. Man ska... Vart? Returna den på. Vart? Där? Kommer inte ihåg. Den... My god, vad fucking grenades. Den som har det stora släpprummet. Där du står nu ska den returnas. Oh. De bara springer med. Oh, okej, det är bra. Även skål. Ja, jag ser plattan nu när jag ligger död. Fuck. Flag drop. Flag taken. Antar att ett av problemen med när vi kör är att vi inte har ESO plus för alla andra landet. Fick vi den? Jag kan på den. Yeah, men de springer nu lite sin... Kom igen. Men jag vill helst inte köpa ESO plus. Nej, inte jag heller. Ser inte flaggan. Jag tror den autotargetar den med lägst 2p. Ja. Unless they don't know the thing. Jag tror inte de vet heller att man ska lämna den på en separat figure on the beach nu. Jag tror man inte ska döda Edson. Fuck! Nej, det är på den andra versionen. Ja. Det var jag som sköt massa granatgrejer mot. Fucking rocket launch. De kommer ju vinna om tiden går ut. De capar senast. Which is a bit wrong to do. Yeah. Eller 1-1 skulle vara de första som capar. Tar de en till så vinner de, och sen tar vi en till så vinner de fortfarande. Typ. Känns inte ens som att det behövs en healer. Nej, det är mer så när tanken inte gör någonting. Sen är det ju vissa delar och vissa instanser är något svårare än andra. Den här är väl en av de första man gör och därför är väl en lite face roll. Five minutes remaining.
inte dungeon slut. Jo, det tror jag. Activity complete. I den andra versionen är det en fortsättning. Oh, fett lätt att jonglera med flaggan i den här. Det är inte alltid bra att göra det, för då vet man vilken väg man tar. Hur var man lämnade? Man får klicka upp gruppen och ta leave group. Eller möjligtvis att man kan klicka på log group parsen och ta leave där. Ja, men måste man ju vänta på level time? What? That's stupid. Ant? Ja, men jag kommer inte alltså. Det var långsam timern är, så här brukar det inte. Nej, den är jätteseg. Det var så här gjorde när jag lämnade förr också, men jag tänkte att det måste finnas något bättre. Fast det känns som att de har förlängt den. Det är så, how to leave dungeon. Quickly. Flag, cover. Han måste ner till minfält. Ja, man måste vänta på. Det är en ö med mig. Det ska finnas en... Det står att det alltid finns en dörr på slutet, så den här dörren är uppe, så jag trycka på. Shine of Methala går inte. No. Kanske för att jag har lämnat gruppen redan som inte funkar. Men så här långt tid har inte tagit tidigare. Nej, men de har väl... Fast... De andra är ju inte kvar inne, så de har ju lämnat något sätt. Fuck. No! De är Warhog. Det är verktyg senaste året. Oh god, I'm out in the minefield! And there you day, dude. De har våran flagga i basen, tror jag. När folk ser att de... Jag är inte med i din grupp, Jimmy. Nej, det är det som är nackdelen jämfört med Volvo också. Fan är det? Det är inte Leave Dungeon Group, utan du är med i gruppen. Ja. Det har varit utdelat du har blivit använda. Ska bara kolla snabbt vilka planer skills du ska ha från desktop här. Vilken knapp är det man hotswappar med? Nu ligger några riser till. 20 sek. Nu defendar vi bara. Om det nu är så att... Ja, det är en pil på oss så. Fuck, de är i vår bas som fan. Ta dem och plugga. En till. Yeah. En ute bakom dig med Spartan. Pai? Oh. Jag var inte i din Vilken är det man skriver? Så att jag fick ju portar och portar den till Way Shrine en bit bort. Men det går rätt fort. Storm calling. Sorcerer. Storm calling. I don't have that. Let's learn that to just level that. Destruction rank 20. Har jag ett andal. Well, wasn't that fun? Daedric summoning. No.
Jag ska kolla kontrollerna. Oh my god, jag hatar att ni sparkar ut den från inställningen här igång. Så. Fan, vilken knapp man kör på en. Dungeon. Så jag går in. Vilket par delar av de två sätten. Mother Sorrow är ju ganska väl använt som startsätt om inte annat tror jag. Kan ju inte använda det eller? För du har väl fått 50 grejer. Ja, men jag tänker om du vill ha någonting att lägga på banken tills när du dingar 50. Vad är det? Har dock väldigt mycket min Splott. Ja, men det är, jag kan hålla dem så länge. Is that snipers and rockets? Hur länge har de trade bara? 2 timmar. Oh my god. Equip that. Equip that. Nope, that's Spartan lasers and rockets. My god, they get the cover! Yeah. Att varna bossen som vi pratade om. Oh my god! Bara försök att inte ha någon fucking någonting bakom dig som kan skjuta rocket. Ja, han står nu. Ouch. Folk slutar döda sig själva. Well, this will be hard. Jag vet inte vad som är bäst, rocket eller Spartan Base. Situational. Till oss. Någon siktade på mig med en laser. I see a laser, I see a laser. Vi kör Quake eller fan. Om man har granater. Man får typ chansskjuta in på ställen. Predikta. Nej, vad fan. Lasered. Jag brukar spana på stranden, tror jag. Va? Jag har inte fått något kill. Ouch.
ont han gjorde. Can kill each other. Men jävlar vad folk kör laser då. Fuck, det kommer folk bakom mig här, tror jag. Va? Det är som en vendor eller något. Fucking what that is spell. Ska man inte se lasen? Vägen. Jo. Det känns som att man inte gör det ibland, kanske bara att jag missat. Yeah, going on a moongoose, that's gonna help you. Killjoy. De har fått ny spawn ute på stranden. Someone spawned in the house. Man ska säga bara kunna kopiera keybinds från en annan gruppe. Alla mina keybinds är... Hittat varann. Kan man inte där då? Min kill räknas inte. Däremot den är samma typ för alla konstigt. Det är ingen klocka på den. Ingen aning. Känns... Den är inte samma i alla fall. Just nu. Jag har, på min andra gubbe har jag ljus på F. Här är det på E. Okej. Så måste jag kolla. Oops. Skulle få en teamkill men han dog innan i rocket landas. Fucking melee fight of 6 fix loop på musmatta. Är det mest away shrine här? Fucking hell. Sex kills. I'm tied with our top fragger at least. Så det är inga jäkla grejer upp just nu, vad fan det nu de heter. Ja, ah, sån här svart grej. Ja, ah, sån här stor jävla kedja. Vart är han? Ah, den är precis sydöst. Jag kommer.
De ger jag så mycket. Jävlar folk där. Det är så här folk levlar snabbast, men det är så jävla tråkigt. Vi ser om jag kan loota kistan. 15 i alla fall då. Ja, could loot chest. Och waypointen är häråt. Ja, ah, men det är så de gör då, alltså att de springer fram och tillbaka och gör såna. Så man kan ju göra det med som väntar. Jag ska inte dricka BB. Men jag vet inte, det verkar som någon telar någonstans. Ja, det finns ju tre stycken och de, det är väl såna bredvid alla tre antar jag. Men jag har ju waypoint. Telar till den andra då, får vi se. Eller om du... Jag måste vända då. Ja, vi kan vända det först och så... Jag har väldigt för mycket skit i skiten. Har du någon plats på banken så du kan peta in några ställen? Nope. Banken är full. Nej, snarare banken är överfull för att alla mina extra slots är borta. Ja. Those. Men du fick inga cash eller så du har inte så att du kunnat uppgradera det. Så jag får ju pengar eller ting. Jag har 3000 nu. What the fuck am I alive? Vi bara fortsätter så. Åh, det är bättre bana. Valhalla. Vallebralla. Aj, jävlar, jag sköt i väggen. Kommer kroppar flygandes. Den första jag gjorde var att hoppa i gravliften och skjuta en laser på ett motera som fick en kill. Nice, det var där jag tänkte jag också, men det är redan början. Oh, jag håller på att bli lasrad. Jag får preladda lasern. Amen. Au! Jag ska kämpa deras... Staff är inte intressant antar jag. Landningsplats. Graft. Nej. Sparar den. Det är de Mother Sorrow som jag hade då så slänger jag resten. Det bara står pre... Sikta deras... Kolla där de landar bara som... Står sikta där. Jag står och siktar upp i luften när de hoppar. Jag kör ju Mother Sorrow nu till exempel. Jävlar, det är skit. Oh my god. Men
för mig att jag måste ju trada dem inom 2 timmar, men inte de här Mother's Sorrow, för de är från den public dungeon. Så de är B-format, så de kan jag hålla på tills vidare. Hallå, jag sköt i backen faktiskt. Är den uppe på landningsplatsen? Mm. Ser jag ingen? Jag börjar springa på vattenvägen där till höger. Jag stod och laddade upp mot en kille man hade kommit längre med sin så jag tog. Fuck. Aj! Fick en granat eller ett rocketskott på mig. En Spartan laser i nacken och sen ett rocketskott till. Av någon anledning så överlevde jag första rocketskottet och Spartan laser. Okej, not going in the grab lift. En grab lift, de skickar mig en granat. Jag hatar när han vinner på grund av att han laddar längre. Spela på någon sån. Ja, jag bara funderar på våran tredje finns. Jag ser inte den just nu. Jag ser ju att det är en dolmen uppe där borta. Nej, vänta, det är till jag gjort. Här inne. Ja, det har vi stilat. Jag teleporterar till den höger. Det känns ju som de spånar. Han måste sitta under berg. Det är någon splicer här ute. Japp. Man blir sneaky boy and sit here. Kom en hoppandes till höger. Smäcka på hans uppmärksamhet. Japp, han är där nere i vattnet direkt ner till höger. Den här är ju inte. Åh, de är två. Ja, det fick jag till sist. Ambush them both. Det ser ju ut som att han precis svartrade. Det är ju lik. Hej. Var finns den tredje då? Jag fick 6 kills. 6 här. Det var 3. 6 kills, 6 assist. Jag ska göra den andra och se om de är där igen. Gör det, så ska jag tabba ut och kolla en karta. Vi får något annat än splocket. Det ser inte ut Dolmen som heter den här. Dolmen heter det, vad sa de? Why? Den här är inte aktiv. I like splocket. Det finns ju add-ons för sånt. Nej, vad ska jag tycker om snipers mer, men ja, den är vilken är bäst där? Det är ingen som är superbra. Bara reloada ut och se om jag fick in alla map-pins. Ja, nu ser jag vart alla är. Finns det verkligen 3 dolmen? Jo, det ska jag göra. Ja. Den andra är mer norrut. Typ
mitten, mitten east på kartan typ. Nu spawnar den här. Splockets. Kanske inte finns något annat i Big Team. Nej, jag vet inte. Vi körde snipers en gång. Eller har du bytt ditt playlist helt? Ja, vi kör en jävla... Ska ha lite olika action-sack. Ja, ah, men då är det inte snipers. Då är det bara såna här typ hammers och... Ja. Oddball. Only getting splockets. Det går där. Kommer ihåg den alltid i helgen när man kunde köra griffball. Ja. Double XP. Jag hoppas de har det fortfarande. Griffball. Säger de ens vad det är för gametext längre? Ja. Har 9% minus 1. Ja, det är rätt faktiskt. Så ser jag nu. Vem är Lian? Det är fan 9-24, det är inte så jävla mycket. Farligt att vara ute på stranden. Bättre... Men det är bara för kusten då. Fan, ingen kust. Nej, men alltså, eller för eventet så att säga. Ja. Jag ser inte vart den andra som du pratar om. Där ser jag. Jag kan tela till... Fuck! Ja, är det Ghost Snake Shrine? Men han där. Måste man ju springa igen. Ja, man måste springa rätt så långt. Ghost Snake kanske smidigare i och för sig, jag vet inte. Vi tar den istället. Men annars måste du gå över vattnet. Över vattnet, ja. Åh! Ja, hela den andra då. Hålla. Damn! Känns ju som att det borde vara den första igen. Flytta på dig! Idiot! Eller så har de redan gått ett varv, så att säga. Eftersom vi gick till stan emellan. Men varför spånar det röda på? Det är bra, freaker. Ja, men nej, ja, om jag ser honom, ja. Annars är det ju inte freaker. Jag springer upp hit så att jag får... Åh. Oh. Får. Du väntar här så kan jag sticka till någon annan. Fick någon. Den här känns som jag att sköt bara lite skott. Till. Du borde väl bara kunna liksom hastigt klicka på en i grottan eller vad? Yes. Det är grottan med skulle jag. Undrar om inte den gick ner precis för att komma till ett gäng folk springande från dem. I don't think there's steam damage. Ja, ah, det spånar grejer. Här är den. Don't try it, men... Jag vill prova. Det är typ ingen damage. Rakt under den till. Fuck! Fuck. Jag måste prova alltså.
Det gör ju stor skillnad så fan. Var är du? Va? Oh my god, jag tror inte någon av oss fattar vad som hände. Hans raket smällde som min flög upp i luften. Och han bara fortsatte springa. Jag skulle skjuta honom och hoppa en timme framför mig så jag dödade mig själv. Och han dog inte. Skulle haft som man inte behövde reloada heller. Jag vet inte vad som är bäst, för man kan ju destroya de där jäkla grejerna. Men jag vet inte, man vill väl inte göra det för snabbt här då, antar jag. Man vill farma mobsen. Eller vill man bara få eventet överstökat så fort som möjligt, kanske? Ingen aning. Jag slår på mobsen. Låter dem sköta de här grejerna, Karl. Åh, jävlar. Men vi toppar listan, ja. Jag antar att det finns bestämt antal för nu. Ja, det är 4 stycken, tror jag. Det är de här som är i höger. Jag fick någon! Bestämt antal mobs, slutspån. Jag prefire rocket när jag såg han långt bort. Double kill. Fuck. Då borde det vara den till bygger nu då. Det är dock inte lokala. Tog du någon skada? Ja. Okej, då är det inget team damage. Jag tänker inte betala och springa. Det är lite smådyrt om man ska... Vilken var du kollade som? Det var den nordvästra, så det är den sydöstra som bor på den andra skatten. Japp, den är här nu. Jesus. Ja, det är ju bra att man kan göra det här medan man väntar på kö, eftersom köerna är helt jävla... Japp. Bara tömma inventoriet så mycket som möjligt och så... Jag har bara haft 70 slots, har jag. 121, det räcker inte så jävla. Fucking lasrörs det här. Nej, för att man... Så är det lite B att craftingbaggen inte går att låsa upp utan ESO+. Jag hade lätt kunnat betalt för att ha den permanent. Ja, typ som man köper upp en sån där DLC. Ja. Det är väl där de drar in pengar på att få in Magus. Ja, det. Men de får ju ganska bra pengar för varje expansion också. Ja, så de släpper... Om man jämför expansionens innehåll mellan till exempel Blizzard och... Detta så är ju... De här är ju i princip tomma, de här expansionerna. Ja. Fuck! Var kommer Kapp in? Klottan! Yay, we won! Oh, I tried to rocket jump. Why did it not work? Det är ju att få lite gear och skit också kanske för dig. Som är rätt level. Man levelar ut och har items som är 10 levels lägre och så vidare. Nu borde det då vara nordvästra. Det är ett antal andra människor som anser samma sak i alla fall.
Så den går bara vänster till höger. Ja, nu kommer den. Du blir snöjd. Frågan är ju, får man mer expo-mon än mig i raiden? För jag vet att de kör en raid-grupp när de kör sånt här. Vet faktiskt inte. Borde man ju inte få. Faktiskt ingen aning. Är den uppe? Ja. Man kan för övrigt inte trycka på de här bollarna förrän de är fyllda. Känns så. Kanske. Ja, man måste fylla med monster i dem, då går man att trycka på. I think I'm gonna call it there, actually. Yes. Jag ser när de släpper Half-Life 4.